pappa. Idag blir det en om det är någon som vet det svenska ordet för ha, så får man gärna skriva det i en kommentar nedanför, för jag vet aldrig vad jag ska kalla de här videorna. Så jag kallar dem ha, fast egentligen så är det lite söntigt för att det är ju ett engelskt ord och jag pratar ju svenska. Men i alla fall. Det här kommer bli en ganska lång video, så att jag tänker inte sitta och prata så jättemycket i början. Jag vill bara snabbt säga att jag köpte inte allt det här på en gång, utan det här är en liksom collective över flera tillfällen. Okej. Först tar vi sminket. Jag var på pub och sen så var jag på Kicks Fleminggatan. Och så att jag vet inte vad den påsen tog mig, så jag proppade ner den till min lilla pubpåse. Okej. Först så köpte jag en foundation från Makeup Store. Och det här är en av deras matte foundations. Ja, den ser ut så här. Så att det är den nya förpackningen. Vet inte riktigt vad jag tycker om den här. Helt ärligt så tycker jag nog inte att den här är så jättefin. Jag tycker mer om den gamla förpackningen. Från början så var jag såhär, men gud, får man sådär lite bara? Men nej, man får ganska mycket. Eller man får lika mycket som förut, antar jag. Tror jag. Jag har inte kollat på hur många milliliter i den gamla, men det är 30 i den här i alla fall. Så om man vet hur mycket det är i den gamla så kan man jämföra. Men jag tyckte mer om den gamla förpackningen. Ni får jättemycket skriva en kommentar om vad ni tycker. Om ni tycker mer om den nya eller den gamla. Och sen så köpte jag 4 grejer från L'Oréal Paris. Och de hade ett specialerbjudande, så att om man köpte 2 grejer därifrån så fick man en necessär. Och jag köpte ju vid 2 olika tillfällen, så att jag fick 2 stycken. Och sen så fick jag faktiskt en 3 också av min mamma för att hon ville ha sin. Men den ska jag ge till en kompis, tänkte jag. Okej. Jag köpte 2 stycken concealers. Därför att jag köpte först en som var i färgen light. Alltså nummer 1. Men den var för ljus. Kan vi se hur den ser ut. Och sen så gick så jag tillbaka och köpte en mörkare. Ett sätt mörkare som är medium. Så jag vet inte om min iPhone tar upp det där, men jag vet inte om ni ser skillnaden. Men i alla fall, det var inte skillnad. Den ena var lite gulare och den andra var lite mer rosa, så att de 2 köpte jag och då fick jag en necessär och sen så köpte jag också en foundation primer. Det här är L'Oréal Paris Studio Secrets Smoothing Resurfacing Primer och den funkar jättebra. Huden känns helt enkelt som en babyrumpa och jag vet att det inte låter så bra. När jag sa det till min mamma så sa hon, men här, nej, det vill man inte tydligen ska kännas som. Men ärligt talat, vem vill inte det? Babyrumpor är ju jättelena. Inte vitt att ha. Okej, vi släpper det. Sen så köpte jag mascara också. Det här är deras Mega Volume Collagen 24 Hours. Och just nu använder jag faktiskt deras L'Oréal Paris Telescopic Mascara. Men den här är en helt annan sort. Den teleskopik är lite ganska separerad och det ska inte riktigt se ut som att man har på sig mascara. Och den här är bättre om man vill ha verkligen såhär pa. Såna. Jag får säga. Om ni vet vad pa betyder så. Sen så som sagt så fick man de här på köpet. Och det är bara en necessär som ser ut så här och sen så har den en liten dragkedje grej där och sen en liten spegel och en ficka med en L'Oréal Paris liten skylt. Och så fick man med en eye makeup remover och ett nagellack. Så att jag fick faktiskt som tur var 2 olika färger. Den här är ljusgrå, den ser lite blå ut men den är ljusgrå och den heter You Are Worth It. Det känns lite som att det är deras liksom, när Eva Longoria bara, you're worth it. Fast det säger sig alla saker, men ja. Och sen så fick jag då en till. Det här har jag tagit av plasten och en till. Och sen så färgen på det här faktiskt en annan färg. Jag fick en rosa färg. Och den här heter Sassy Pink. Vilket jag tycker passar väldigt bra. Så, och sen så i den tredje så fick jag bara samma som är det första, samma färg. Så jag fick den ljusa färgen i den och samma eye makeup remover. Så jag ska faktiskt ge den här till en kompis. Jag fick den här med min mamma för att min mamma vill inte ha den. Men jag tänkte att jag ger den till en kompis istället. För jag har redan 2 stycken. Så
Så det var allt jag köpte från Kicks och Pub. Och det var alltid sminkbag. Så att om det är det man är inte är intresserad av och inte tycker att det är så kul att titta på klädshall, så bye bye. Det andra så fortsatte vi. Gick ihåg. Och köpte, det har en smink till. Ja, det är ju smink. Jag köpte en sån här lipgloss grej därför att jag tycker att den här applikatorgrejen var så jättekul ut. Så jag ska prova den. Eller jag har provat den. Och den är jättemysig att sätta på lipglosset med. Mycket mysigare än de här som är liksom lite tjocka. Och så är det bara ett litet hål. Och så är det också sån här som man liksom klämmer på. Jag tycker den här var mycket, mycket bättre och den kostar bara 30 kronor, så varför inte? Jag tror att så kanske jag ska lägga det här i mitt penskrin. Därför att den är liksom smal som en penna och sådär. Man vet aldrig när man behöver läppglans under en lektion. Dö. Sen så köpte jag också ett litet set med utomhusfantargrejer. Jag vet inte vad det heter. De är för vinröda. Så att ett par sådana vantar köpte jag. Och sen en tubhalsduk som matchar. Försökte få med hela där. Snyggt. Så det köpte jag från H&M. Och sen gick jag till Linnex. Och köpte bara en grej. Det var första gången jag såg deras nya egna märke som heter Holly and White. White, ja. Jag tror att man uttalar det så. Jag köpte ett par byxor, militärgröna byxor, som är så snygga. De ser ut här och sen så har de små lappgrejer där. Jag kan inte riktigt peka för jag måste hålla upp dem. Men så ser de ut, framsidan, baksidan. De ser ganska stora ut på kameran nu, men de är inte så stora. De ska vara lite, här, lite oversized också. Så har de dragkedjor längst ner, så här. De tycker jag var fina. De kostade 399, tror jag. Japp, 399. Och det var inte, alltså det är ändå ett par fina par byxor. Jag tror inte jättemycket, men ja. Sen, mina vänner, så gick jag till Sarah och fick lite spel. Jag har egentligen inte köpt så många grejer, men jag köpte två, eller alltid liksom ytterkläder grejer. Så att, ja. Nu ska vi se, jag måste backa lite för att få med de här grejerna. Okej. Först så köpte jag en väst. Och den här, alltså ni kan inte ana hur mysigt det här är. Det är mjukaste pälsen jag någonsin känt på. Ha. Den ser ut så här. Jag försöker hålla den till långt bak. Jag får backa ännu mer. Det är därför jag sätter mig på golvet för att jag skulle kunna få med hela. Så ser den ut. Och den är verkligen jättefin. Och shit vad långt bort jag är. Men den är så himla len. Och så har den små fickor här. Och så ser den ut inuti. Och så är det bara vanlig väst. Sen så har de liksom gjort någonting så att det ser lite så här halvslitet ut. Jag tror det här är inte riktigt skinn. Utan det här är riktigt, tror jag. Och så det här är konstgjort på något sätt. Jag vet inte hur de har gjort det, men så, annars skulle den inte varit så billig som den var. Den kostade 559 och hade det här varit riktigt skinn och att de hade fått det så här fint så hade den inte kostat 559. Men i alla fall, den var så himla fin tycker jag. Jättenöjd. Den kommer bli perfekt där, för nu kan man ha den bara som den är över typ en sån här tröja. Och sen när det blir lite kallare så kan man ha en skinnjacka under eller sådär. Kommer bli så fint. Sen köpte jag en till grej med det här fluffet. Det är inte riktigt samma fluff. Om ni ser. Men det är en koftliknande. Jag tror att jag kommer ha den som jacka i alla fall nu på hösten. Sen på vintern så kanske jag får sätta på en väst över eller någonting. Men det ser ut så här. Och det är fluff i ärmarna. Och sen så, den var bara så himla mysig. Och så ska jag komma lite närmare. Och så är det såna här knappgrejer. Och så är det fluff där också. Och så är det en jättefluffig luva. Så vet jag, är ganska stor. För de, ibland så, jag hatar ytterkläder som har små luvor. Ska det vara en luva så ska det vara stor. Dö.
Så ser den ut. Jag är också jättenöjd med den. Och jag säger precis ifall att någon undrar. Det kostar också 500 för inte det. Så att den tycker jag är jättefin. Väldigt, väldigt nöjd med den. Och den kommer jag troligtvis börja använda redan nu. Och sen som sagt, om det blir kallare så får jag sätta på en väst över eller någonting. Sen, den här Dennis. Ah, jag blir typ helt excited av att bara ta upp den. Ah, jag ska så ha på mig den här imorgon. Det är söndag idag. Om det är någon som är förvirrad. Den ser ut så här. Det är typ världens snyggaste läderjackskombination. Alltså den är så himla snygg tycker jag. Okej. Okay. Jag försöker lugna ner mig själv lite. Så här ser den ut. Och det är alltså, jag vet inte om man ser det, men det är läderärmar. Och sen så är det här ett liksom så här lite typ, vad ska man säga, lite, inte kashmir, men jag vet inte vad jag ska kalla tyget. Men det är sånt här tyg, om ni kanske kan känna igen det. Så är det såna här på axlarna, så är det sånt. Sen ser det så här nitar över hela, runt hela kragen. Och så är det så här fickor på. Och så en liten ficka där. Jag tror att det här är nog mest dekorationsficka, tror jag. Nej, det är en ficka på riktigt. Men det är nog de här fickorna som man kommer använda. Och så samma grej på andra sidan. Och så är det knäppknappar. Vilket jag tycker är jätteskönt, för jag hatar jackor som är med så här riktiga liksom kortknappar. Det är jättejobbigt att stå knappar tycker jag. Och jag köpte den här i storleken medium för att det skulle vara, jag vill kunna använda den här lite senare också. Eller under lite längre tag, så jag vill kunna använda den på vintern också. Och då behöver den vara lite större storlek så man får plats med någonting lite tjockare under. Men jag är i alla fall väldigt, väldigt, väldigt nöjd med den här. Och jag ska på mig den imorgon och jag är så himla glad. Ni får jättegärna kommentera vad ni tycker. Tycker ni att den är asfull, så är det ingen idé att skriva det. Därför att, eller ja, ni kan ju skriva det. Jag tycker i alla fall att den var jättesnygg. Så att, jag är så himla nöjd. Är något som jag glömt att visa? Insidan är faktiskt också ganska fin. Det är små hundar på. Och den här är från deras Traffalook. Jag vet inte. Och den, just det, den kostade lite mer. 693, säger jag till pappa. Han vet inte den. Jag skönte bara. Nej, men jag är faktiskt jättenöjd med den här. Jag önskar att jag kunde ha på mig jackor när jag filmade video, så skulle jag ha den här hela tiden. För den är så himla fin. Sen, det var allt jag köpte från Sara. Så att det var inte så mycket, men stora grejer. Och sen så letade jag efter en vit stickad tröja, för jag vill så gärna ha en vit eller en mintgrön, typ den här färgen. Men jag hittade inte en enda som inte stacks, eller var för stor, eller var inte tillräckligt tight, eller var... Jag hittade en på Zara som var jättefin med knappar där bak, men den hade redan i butiken, så hade den blivit så här uppdragen och typ gått sönder. Så att jag tyckte att det var lite onödigt, alltså det är kul att köpa något som redan i butiken är sönder. Så att tyvärr inte. Men, jag är i alla fall jättenöjd med det jag köpte, och jag har faktiskt hittat den som jag vill köpa från Hollister, en vit stickad tröja så. Så jag tror att jag går dit och köper den. Jag försökte hitta någon annan, för att jag tycker inte riktigt om Holstermärket på. Men ja, det får väl gå bra. Jag får dölja det med mitt hår när jag får lite längre hår. Nu går det inte riktigt. Okej, nu ska jag sluta prata. Nu ska jag gå och visa alla dessa grejer för min pappa. För han har inte sett dem än. Och min syster. Men i alla fall. Tack för att ni tittade. Och ni får gärna kommentera och prenumerera. Kommentera gärna vad ni tycker om grejerna jag köpte. Tycker ni att de är asfulla, så får ni skriva det om ni vill. Men jag kommer inte lämna tillbaka dem fri. Så att, ja. Jag blir helt extas. Okej. Tack för att ni tittade. Kommentera och prenumerera. Hejdå!